Då ska vi se. Då har vi D-uppgiften. Beskriv med ord hur du får antalet stickor om du vet figurens nummer. Så då kan vi skriva någonting här då i D-uppgiften. Vi gör så här. Vi tittar på figur nummer 1. Det är 6 stycken. Så, och i figur 2 så är det 8. Så här ökar den med 2. Och här så har jag då 6. Men vi skulle kunna tänka oss att vi har någon starthög som vi börjar med innan vi har den här första figuren. Och det är 4 stycken stickor i figur 0 som egentligen inte finns här. Men för att komma till figur nummer 1 så behöver jag 4 stycken plus 2 stycken stickor till. Då får jag figur 1. Så antalet, jag kan skriva här då antal stickor i en figur är detsamma som 2 gånger, eller 2 multiplicerat, om vi ska använda korrekta termer, med figurens nummer. Sedan då adderat med 4. Så har jag då figurens nummer och så multiplicerar jag figurens nummer med 2. Så får jag alltså 2 gånger 1 här. Det blir 2. Och så lägger jag till 4 så får jag 6. Tar jag figurens nummer här som är 3 och så tar jag 2 multiplicerat med 3, det är 6. 6 adderat med 4, det är 10. Tar jag figur nummer 10 här så tar jag 2 multiplicerat med 10, det är 20. Adderat med 4, det är 24. Så där har jag med ord då beskrivet hur antalet stickor i en figur hänger ihop.